som berättar hur det känns efter skilsmässan. De allra flesta skilsmässor tas idag ut av kvinnor. 70% av alla skilsmässor initieras av hustrun. Men det finns också fall där det är tvärtom. Och det finns fall där mannen drabbas. Du får själv berätta hur det gick till. En skilsmässa är ju alltid uppslitande på många sätt. Och det är frågan om ska det vara en katastrof eller ska vi försöka göra någonting av det och försöka se framåt. Speciellt när man har ett barn tillsammans. Mm. Vad jag förstår så har min före detta fru haft ett förhållande på gång. Och jag märkte att... Sedan länge, medan ni var gifta? Jag tror inte hon har varit otrogen, men jag tror att hon har blivit uppvaktad. Och varit attraherad? Attraherad, ja. Och detta har ju lett fram till att stämningen blev sämre och sämre. Och jag försökte då ta tag i det där genom att ställa frågor, genom att ta en weekend tillsammans med henne i Hamburg för att verkligen prata ut. Mm. Hur är läget? Var står du någonstans? Mm. Och då berättade hon under den resan att jag har träffat en annan man och jag är väldigt intresserad av honom. Och jag skulle ju inte vara sämre jag då, så jag sa ju, och jag har också några på gång. Jaha, manlig stolthet. Ja, kanske det, men samtidigt så tyckte jag under den här resan att vi skulle försöka ge varandra en chans ytterligare eftersom vi då, och vi har fortfarande en dotter, men då var hon 3,5 år. Mm. Och tyckte väl att vi kunde kämpa lite till, inte ge upp så lätt. Och om det var någonting på gång, varför kunde hon inte ha berättat det tidigare? Varför säga det liksom att nu är det kört? Så jag vädjade till henne att vi kanske kan försöka hålla ihop här under jul och nyår i alla fall och ge det här en ordentlig sista chans. Men jag fick ju sen signaler i december månad av både systern och min svärmor då att i princip var det kört. Du fick signaler av dem? Jag fick signaler av dem. Vad sa de då? Ja, jag har hört att ni ska skiljas, fick jag höra på Lucia morgonen. På julafton fick jag höra av min svärmor att det är inte så dumt att leva ensam heller. Och det var så du fick veta att det var kört? Att det var kört fick jag veta på det sättet. Hur kändes det? Ja, det blev ingen rolig julafton. Nej. Jag hade varit morgonvärd i Radio Göteborg och jag såg fram emot att träffa hennes släkt den här julaftonen och ha det mysigt tillsammans. Och istället blev det prat om underhåll och framtid. Mm. Och det var väl ett trist minne på sitt sätt. Men hur kände du dig efter det här? Jag kände en otrolig saknad och tomhet eftersom det blev tomt sen i lägenheten. Och jag hörde inte min dotters steg i trappan längre. Hon kom inte upp till mig i sängen på morgonen och gav mig en kram och sådär. Det här spontana liksom. Det blev tyst. Det blev alldeles tyst. Tyst och tomt. Och jag fyllde ju den här tomheten på många olika sätt. Jag tror att jag gjorde som de flesta killar, att jag gick ut och försökte hitta mig någon kvinna på danskrogen. Eller när jag stod där som diskjockey så fanns det väl möjlighet att lägga ögonen på någon. Mm. Men det där var det kändes fel. Vad jag var ute efter var att gemenskap och finna nya vänner. Därför att vännerna försvann ju bara. De försvann. Både kvinnor och män. Både kvinnor och män. Och det är vi väl eniga om, både jag och min före detta, att i princip försvann 80% av våra vänner. Jag ville träffa andra killar som var i samma situation. Va? Inte bara gå ut och hitta en kvinna för att krama om, så att säga. Va? Träffade du inte andra killar i samma situation när du var diskjockey? Jag menar, de måste väl komma till de här dansställena? Att vara diskjockey är världens ensammaste jobb. Jaha. Därför man står där uppe och man spelar de här skivorna och när jag går hem då har alla andra redan hunnit gå hem. Mm.
Nej, jag gick på pubben och på inneställen i Göteborg och jag kände liksom att jag stod vid sidan om. Jag stod och betraktade andra människor och ibland när jag kom fram så undrade de, vem är du då? Eller var det någon som kände igen mig från diskjockeybåset eller kanske att visste att jag pratade i radion. Och då var det här ytliga snacket som inte gav mig så mycket. Jag ville prata känslor, jag ville få förståelse, jag ville hitta någon som kunde lyssna på mig. Mm. Och det hittade du så småningom? Du hittade din egen väg och hittade lyssnare och vänner? Ja, jag hittade ju inget ställe där man kunde träffa likasinnade. Så då tog jag initiativet att starta en klubbverksamhet som heter New Friends. Och idag är vi över 5000 medlemmar och vi har aktiviteter i 17 städer. Snacka om vänner, va? 5000 vänner i 16 städer. Ja. Det kallar jag helgardering. Ja, det är underbart. Och det är otroligt vad vi människor har väldigt mycket inom oss. Mm. Och vad vi kan göra mycket för varandra. Mm. Och i vårt samhälle, jag brukar skämta om det när jag pratar på våra informationsträffar, att vi sitter hemma i våra lägenheter i Biskopsgården och Angered och allt vad det heter. Och vi käkar pizza och tittar på Bingolotto. Mm. Och vi ringer 071-nummer. Mm. Men egentligen ska vi ut och umgås. Ja. Vi ska ha en kvarterspub eller café eller något där vi kan träffa grannar och närboende och umgås och träffa människor och inte bara gå hem och stänga in oss. Jag tror att vi lever på ett farligt sätt i det fallet. Här har vi en massa människor nu som säkert brinner av lust att höra. Hur har du ordnat det här? 5000 vänner i 16 städer. Ja, Claes. Din historia har jag hört många gånger. Jag jobbar i mansjouren i Stockholm. Och där stöter vi på just det här problemet att killarna står inför tomheten i lägenheten. Vart tar barnen vägen? Att sakna barnen i det här läget, det känns ju smärtsamt. Jag tycker nästan det känns som en verklig förlust av barnet. Hur tacklar du det problemet? Fick du en bra lösning? Ja, vi har löst det där tycker jag väldigt smidigt och bra och överlag har det fungerat väldigt bra med överlämningar och att jag uppmuntrar min dotter att hålla god kontakt med sin mamma om vi skulle åka iväg på semestrar och ja, vi skickar julkort till hennes sida utav släkten och så vidare. Claes, jag tänkte fråga om New Friends. Jag har märkt i det här programmet redan så har vi intervjuat hittills 3 kvinnor och en man. Om man tittar här i salongen så är det kanske också en kille på 3 tjejer någonting. Och jag är med 17 på att hemma i tv-publiken så ser det ut likadant. Att det är mest kvinnor som lyssnar och ser på det här programmet. Du nämnde New Friends förut och jag skulle vara intresserad av hur ser fördelningen ut där? Är det bara en klubb för män eller är det även deltagare av bägge könen? Det är överskott på kvinnor. När vi startade så var det faktiskt över 80% kvinnor och idag ligger det på ungefär 65% kvinnor. Mm. Och nu ska vi träffa skådespelaren Leif Ade. Vi dör ensamma. Vi lever tillsammans, eller kanske snarare ensammans. Stor skillnad på självvald ensamhet och oönskad ensamhet och den sista är det många som lider av i Sverige. Vi ska prata om den ensamheten, om ensamhet i tvåsamheten, vi ska prata om lycklig ensamhet och om hur man kan bryta ensamheten och också om hur ensamhet kan vara förenat med handikapp. Men först ska vi prata med Birgitta som tycker riktigt illa om att leva ensam. Mm, det gör jag verkligen. Beskriv din ensamhet, Birgitta. Jag tycker att det
jobbigt att vara ensam, att komma hem till ett tomt hem. Det ser ut precis likadant när jag lämnar det som när jag kommer tillbaka. Och ja, efter 7 år så har jag ännu inte vant mig vid att det finns ingen när jag kommer hem. Hur började din ensamhet började för 7 år sedan? Hur började den? 7 år sedan. Jag blev änka och hade varit gift i 27 år. Och var, tror jag, ganska så tuff i början. Jag blev inte... Vad ska jag säga? Du blev tuff? Nej, jag var tuff och jag ramlade aldrig ihop. Nej, när din man dog? Allting fungerade. Och jag klarade det jättebra. Mm. Och han, han dog på en lördag och på söndagen, dagen därpå, så skulle min halvbror komma på besök från Skåne. Mm. Och jag hade sett honom en gång. Och det där fixar jag. Och nu, efter många år, så begriper jag inte hur jag klarar det. Nej. Det är kanske nästan svårare idag än vad det var då. Det är just det är, va? Därför att i början så kom alla och tyckte synd om en och att man var ensam och med blommor och det var mycket praktiska grejer. Alla tog hand om mig. Men efter så många år så tycker jag det är jobbigt. Och jag tar själv inga egna initiativ utan jag är ensam. Du tar inga egna initiativ men du har en arbetsplats att gå till? Ja, det har jag. Och jag arbetar på en fritidsgård med barn. Och det är min lycka. Mm. Och jag tycker om att jobba med barn. Men fritidsgård, det brukar ju inte öppna för senare på dagen när skolan är slut. Nej, det är 3 kvällar i veckan. Ja. Vad gör du resten av tiden då? Ja, det har jag inte så mycket. Utan det är långa, ensamma dagar. Mm. Och ibland så har jag något vikariat på bibliotek eller någonting sånt där. Och sagostund en gång i veckan, men det är inte mycket. Men du har barn? Jag har 4 vuxna barn. Mm. Utflugna naturligtvis? Ja, det är de. Har du hund? Ja, jag har en japansk spets. Jaha. Mm. Som du går ut med? Ja, mycket. Så att, det är väl min räddning i stort sett att jag har en hund och att jag är tvungen att gå ut. Mm. För våra själv då så kanske jag bara satt hemma. Ja. Men nu tvingas jag gå ut många gånger om dagen. Hund är ju också ett bra kontaktredskap. Ja. Mm. Det är någon som jag kan prata med. Ja. Någon som man kan slösa ömhet på. Och kan längta efter. Ja. Samtidigt som jag väl... önskar att längta efter en man då som att dela bekymmer och glädje med. Det är klart. Hur ska du hitta det då? I Fårösund? Nej, men i Fårösund är jag inte intresserad av det. Är du inte det? Nej, det är... Det kanske kommer. Ja. Ja. Men vad längtar du mest efter i din ensamhet? Att ha någon att längta efter eller längta till och att kunna berätta, när jag blir riktigt glad tycker jag är jättesvårt att hålla tyst med. Jag tror att jag är bättre på att hålla tyst med sådana saker som är obehagliga. Mm. Det är lättare att behålla sig själv. Det är vi liksom fostrade till. Men glädjen måste jag dela med mig och du vill ha någon som jag tycker om och som jag kan lita på. Ja. Jag minns att jag kände precis likadant när jag levde. Jag har levt ensam i 12 år. Mm. Då sa jag det på en föreläsning. Att det svåraste är inte att ha någon att tala om. Det sorgliga. Det svåra är inte att ha någon att berätta för. Vem ringer jag mitt i natten när jag kommer hem och bara är väldigt glad? Mm. Då var det en i publiken som sa, ring mig. Ja, det kanske finns de här som man kan ringa till. Vi är väldigt glada åt sådana. Mm. Ja. Mm. Men jag tänkte på helger och sånt tyckte jag alltid var jobbigt. Ja, det går inte att beskriva egentligen hur tråkigt det är. Nej. Därför att påskhelgen är sist man är själv. Mm. Jul och nyår och så. Ja, då umgås jag med mina barn och min gamla mamma som också lever. Ja. Finns hon på Gotland också? Ja, det finns hon. Mm. Men just påsk och midsommar tyckte jag var så svårt. Ja, sånt där är jobbigt. Ja, sommaren är jobbig därför att jag ser alla människor som går ut med sina kaffekorgar och grillar och såna där roliga grejer. Och då kan jag känna en jätteensamhet. Ja. Och då inbillar man sig att alla andra är par. Ja, och det är bara jag som är så himla olycklig. Och alla andra har så underbart. Mm. Ja.
Tänker du också på när du går förbi fönster och sånt där, vad trevligt att de måste ha det där inne? Mm, det gör jag faktiskt. Det gjorde jag också. Ja. Så glömmer man ju att människor bråkar och kivar och super och slåss kanske bakom de där dörrarna. Men jag kan också tänka just det att oj, det måste ju ta jättemysigt där inne. Ja, man tror det. Ja. Men alla har ju inte Nej, det. Nej, det vet jag. Jag vet du det. Tycker aldrig någonsin att det är skönt? Nej, det gör jag inte. Det gör du inte. Nej, faktiskt. Jag har inte valt den här ensamheten. Nej, det är det. Mm, det är skillnad de som väljer att vara ensamma. Men att bli änka är inte en fin ensamhet. Mm. Jag tror det finns många som har frågor till dig, Birgitta. Birgitta, jag känner igen mig väldigt mycket i din situation. Jag har också blivit lämnad genom ett dödsfall. Och du sa att du längtar efter en man. Har du väninnor som ställer upp? Nej, jag har ingen riktig väninna. Ingen som man kan kalla min bästis eller... Nej, det har jag inte. För vad jag hade, det var ett nätverk av väninnor. Ja, och utan dem hade jag inte varit här idag. Men det har inte jag. Ja, räcker inte vännerna på Fårö till? Ja, men jag vill ha någon som jag kan känna som en riktig vän. Va? Och det är det jag menar. Jag har många bekanta. Många bekanta. Har du inte någon gång tänkt på möjligheten att gå in i en förening? Det finns ju här och där i landet föreningar för det ensamma som har slutit sig samman. Vi har i Stockholm här en som har fyllt 50 år som har över 600 medlemmar. Finns det något liknande på Gotland? Kunde du tänka dig det? Jag har tänkt på det många gånger, men jag har liksom ingen initiativförmåga. Jag har liksom varit förlamad och göra grejer själv. Jag tror inte på dig nu. Du ser inte ut att vara en kvinna utan initiativförmåga. Nej, utan jag skulle vilja uppmana dig. Finns inte den föreningen på Gotland? Du är den rätta att starta den. Du har hjärtat på rätta stället. Det har vi fått veta här. Lycka till. Tack så mycket. Min nästa gäst upplever ensamhet på ett annat sätt. Ensamheten i tvåsamheten kan vara minst lika plågsam. Margareta, du har erfarenhet av en annan sorts isolering. Mm. Nämligen av ensamheten i tvåsamheten. Kan du beskriva den? Ja, frustrerande. Mycket frustration. Mm. Det var ditt första äktenskap, men du hade varit gift på eller levt tillsammans med andra män innan. Ja, just det, två. Du hade två lite barn, längre, två förhållande. Lite längre relationer. Ja. Och sen, hur träffade du den här mannen som du sen har varit gift med? Ja, vi var uppväxta på samma ställe. Ja. Mm. Kom från samma ort. Så vi har känt varandra. Ni har känt varandra hela livet? Ja, just det. Ja. Gått i samma skola. Mm. Så att jag mådde dåligt efter en brytning. Så var han ju ett stöd. Och så vi träffades. Ja. Han kändes lugn och trygg. Ja, det gjorde han. Ja. Men... Och hur blev det sen? Ni fick barn? Ja, vi fick två barn. Mm. Men vi hade aldrig den här gemenskapen. Vi var aldrig en familj. Inte en riktig familj. Som gjorde saker tillsammans med Nej, alla. Det gjorde vi aldrig. Hur var det då? Han gjorde sitt och du och barnen? Jo, och vi gjorde vårt. Mm. Man känner sig sviken hela tiden. Mm. Vad var du mest besviken på? Ja, vi hade kanske bestämt någonting då, att vi skulle göra någonting tillsammans. Mm. Gå på bio eller bara det här och storhandla kanske. Vi ska gå och titta på kläder och handla till barn och kanske någonting. Mm. Men alltid, nästan alltid så backar han ur. Mm. Jag orkar inte. Nej, gör det du. Det vet du bättre. Och så. Så hela ansvaret låg på dig? Jo. Och jag tar ju på mig det också. Mm. Pratade ni mycket? Hade ni trevligt ihop? Skrattade ni tillsammans? Det fanns väl perioder som var bättre. Men annars så kände jag mig ensam för det mesta. Mm. Det var barna och jag på något sätt. Och han fanns där lite i sidan av? Jo, i periferin på något sätt. Mm.
Birgitta, så kan du ju också vara. Mm. Bakom stängda dörrar. Ja, och det kan jag ju kanske tycka att det är ännu värre. Ja. Att leva ensam i ett äktenskap. Ja, det kan jag nog också tycka. Mm. För då har man inte den friheten som man ändå har när man lever ensam. Mm. Man blir ju sedd som ett par. Och ändå så känner man sig som två individer. Ställer du ultimatum? Ja, jag gör det till slut. Familjeterapi eller skilsmässa. Och han valde skilsmässa. Det gjorde han. Ja. Mm. Jag tror vi ska be Ylva komma upp. Ylva som är ensamstående mamma. Välkommen upp. Så, tack. Bra. Tack. Barn kan ju vara både ett sällskap och ett hinder när man lever ensam. Mm. Hur många barn har du? Ett. Ett. Och det är? Julius heter han. Julius. Han är hur gammal? Nio. Nio. Det är ditt sällskap. Det är ni två som är familjen. Mm. Plus två katter. Och två katter. Ja. Och hur länge har du varit så här? Jag skilde mig 89. Mm. Och du bor också i ett litet samhälle. Mm. Men inte riktigt. Var du bor? I Vaxholm. I Vaxholm. Mm. Och arbetar som? Journalist. Frilans. Frilans. Arbetar hemma. Det blir en dubbel ensamhet. Precis, jag suckar, ja. Du suckar. Du sitter ensam hemma och skriver. Mm. Det är, när Julius har gått i skolan, är det bara du? Ja, och katterna. Och katterna. Mm. Ja. Ja. Det är tur det att de finns. Ja. Så att man något liv i alla fall hemma omkring sig. Men sen kommer pojken från skolan och eller jag hämtar honom hos dagmamman. Mm. Och då äter vi tillsammans och det blir ju ganska komplext eller problematiskt, rättare sagt, ibland. Och sen är det läxa och vi läser den och sen tittar vi på tv kanske och så gör vi någonting annat roligt en stund och sen ska jag läsa för honom. Någon berättar sig enligt Blighten eller någonting annat. Mm. Och sen somnar han. Sen somnar han. Och då är det tyst. Det är då du har långa ensamma kvällar. Mm. Mm. Det är det här vuxenpratet du saknar. Ja, absolut. Om man någon gång upplever en typ intellektuell diskussion så känner jag att det idag har lite svårt att hålla balansen. Va? För att jag har, Julius och jag har vårt fantasispråk exempelvis. Ja. Väldigt utvecklat. Och sen talar jag inte mycket eftersom jag lever ensam hemma på dagarna. Utan det är telefonen då. Mm. Och sen blir det här att jag söker mig gärna till människor som man ser på stan eller lokalreporter ibland. Mm. Och då kan man få njuta av att uppleva en diskussion som är intellektuell eller där jag kan följa med. Ja. Och det mår jag oerhört bra av. Det är en energiladdning. Mm. Det saknar du, det förstår du. Mm, mycket. Jag minns en sak som jag saknade mycket när jag levde ensam och det var beröring. Ja. Så att man känner att man existerar. Ja. Mm. Exakt. Det är svårt. Ja, det är mycket svårt. Mm. Det är klart att det går väl att ordna det som kallas för one night stand. Men det är inte jag duggroade. Nej. Det vill jag inte hålla på med. Utan jag längtar ju såklart efter någon man som ska komplettera mig själv inför Julius. Mm. Och som ska få göra, jag vill ge mig ett, får jag mig tillbaka. Mm. Få känna att jag existerar, att jag finns till. Mm. Att och säkert bryr sig finns om. Det någon sån någonstans som är lika ensam, antar jag. Då tänker du på när jag sa godnatt till honom, den okände. Ja, du berättade det tycker jag var så fantastiskt. Ja. Berätta hur du gjorde. Oj. Nej, jag vet inte varför jag började med det hela, men jag låg i min säng och skulle somna. Mm. Efter en ganska innehållslös dag igen, tänkte nu har den här dagen gått. Men var är han? Finns han någonstans? Det sägs att vi har ju en åt oss var allihop. Mm. Och då när jag blundade och skulle somna så sa jag godnatt till dig du som kanske någonstans finns. Så också ligger ensam i min säng nu. Mm. Och ska sova. Ja. Så gott. Så gott. Så gott. Ja. Här har talats flera gånger om ensamhet inom tvåsamhet.
Och det förstår jag att det kan ha sina problem. Men nu hör jag till den äldre sorten av pensionärer. Ingen har talat någonting om hur ensamma äldre pensionärer kan vara. I synnerhet om man har handikapp. Man kan ha varit synskadad eller hörselskadad. Eller man kan ha allergier av något slag. Här var en herre som sa, gå in i en förening. Det är inte så lätt för äldre pensionärer att gå in i en förening. Där är föredrag som man inte hör på grund av dåliga ljudförbindelser. Och sen är det kaffe och kaka hela tiden. Är man då glutenallergiker, då har man inte där att göra. Tack. I mitt äktenskap så var jag mycket ensam, så jag valde att uppfostra min son själv. Och jag känner väl igen det här när man får för lite stimulans från andra vuxna och intellektuella diskussioner och sånt. Det fanns inget utrymme för det. Men efter en stund så tänker man efter, vad är det jag vill egentligen? Så jag började med att ta med min son på möten och på alla möjliga saker. Vi reste så ofta vi kom åt och så vidare. Och sen har jag fortsatt med det här sociala mönstret. Som har blivit, om inte nätverk, så i alla fall något liknande. Vi har varit ute och rest, han följer med på reportageresor, sitter med mig under intervjuer ibland till och med. Och sköter sig ypperligt, va? Men sen när man kommer hem igen, då är det svårt att inte ha någon vuxen att tala med om det man upplevt, känt, tyckt, tänkt, va? Då känns ensamheten förbaskat plågsam. Det tycker jag. Det är då man behöver väninnor, om inte annat. Ja, jag visste. Jag har en underbar väninna, Lena. Hon är en jättevän. Mm. Nina sitter här, hon är underbar. Mm. Men det är ju, de har sina relationer. Ja. Och då känner man sig som någon som kommer tränger sig på. Mm. När man vill komma hem och hälsa på med ljudet i hand. Och... Birgitta nickar. Alla har sitt. Alla har sitt, man vill inte störa, är det som man känner. Ja. Nej, och det helger som vi vidare förut, det är också ett problem. Ja. För då blir jag femte ljudet under vagnen. Säkert inte. Jo då. Vi ska tala lite grann också om lycklig ensamhet. Vi ska möta den evige ungkaren personifierad. Ungkaren personifierad. Det är du, Lennart. Ja. Du har levt ensam i hela ditt liv. Ja, det har jag gjort faktiskt. Jag är snart 70 år gammal. Ja. Och jag trivs med ensamheten. Ja. Det är märkligt. Jag brukar säga till mina vänner att höjden av lycka är att bo ensam i en tvårummare. Gå och bada på morgonen i badkaret. Slippa höra damer som snarkar eller röker. Ja. Jag har till och med haft tonåriga hemma som har spelat popmusik. Så jag har fått skavsår i öronen. Ja. Du slipper allt det? Jag slipper allt det här. Det är underbart. Du slipper damer i duschen? Ja, precis. Härligt. Och du slipper utgifter för damerna? Ja, framförallt enorma kostnader. Enorma kostnader? Ja, jag ser ett exempel som är glad med oerhört. Jag åkte ut till min arvtant ute på landet. Ja. Då passerade jag Danvikstull förra året. Då hängde en stor affisch i 2x6 meter. Där stod så här. 90% av de svenska kvinnorna tror att vigselringen fortfarande är bästa pensionsförsäkringen. Och det var ju enormt att tro det. Ja. Det är ju inte så. Så är det ju inte. Funkar inte så. Nej, så är det ju inte. Så vad är du rädd för? Vad är rädd för kostnaderna naturligtvis? Ja. Barn, hustru, resa, villa, bil, hela köret. Ja, du vill ha alla stålarna för dig själv. Ja, faktiskt. Du har fattat det här rätt. Ja. Och jag tycker att det är underbart att leva ensam. Ja. Ja, jag är tacksam för det. Vad gör du då om dagarna? Ja, det är inga problem. För först håller jag på med bankaffärer och det kräver sin tid. Ja. Du vet med dessa dagar. Ja, orda. För andra så är jag ganska sportintresserad. Mm. Så jag promenerar på Djurgården ett varje dag. Hällasgården ibland. Mm. Så har jag en fin promenad mitt mot Globen där jag bor. Har inga problem att slå ihjäl min tid. När du säger att du promenerar, det är väl lönlöst att fråga om du har hund. För det kostar ju hundskatt. Ja, det gör det. Ja, så har du inte det. Jag har faktiskt haft hund. Du har haft hund? Ja. Men du promenerar själv? Ensam, ja. Ja. Och vandrar i fjällen? Ja, jag har gjort det. Fast jag åkte skidor mest långtur, 11 år. Och där har folk kommit fram och sagt till mig, rena vansinnet. Jag kommer ihåg en stugfoder och kom och sa, hur kan ni ut det här vedet ensam? Ja, men tänk om jag har polat med mig, han har brutit benet. Va? Jag vet inte. Men tänk om du bara brutit benet? Ja, du vet, det är så här på de här långturen att det finns alltid andra människor som går där, 60-70 per dag. Ja. Så även om man startar ensam, så är man inte ensam i stugorna för den skull. Nej.
Det har varit lite tips för de andra också. Ja, det är det verkligen. Mm. Jag har nästan varit ledsen när jag hört damerna före mig hur oföretagsamma de har varit. Jaha. Ja, du får berätta. Vad gör du mer då? Ja, så bland annat då, istället för att försörja hustru, barn och villa och så vidare, så har jag bilat mycket utomlands. Jag var i Amerika 14 gånger, Kanada 2 gånger. Mm. Och hör och häpna, jag har varit i Moskva, bilat ensam till Moskva. Det var en upplevelse. Det var bensinen billig där? Ja, det var det faktiskt. I Tjeckoslovakien. Jag åkte nu i posten. Där kostade den 3,50 liter. Ja. Men det är billigare att åka till Stuvsta då. Jaha. Ja, det kostar bara 2 kronor ungefär. Ja. Så det, ja, men har du inte sånt här kort på T-banan? Nej, jag har inte. Jag har bil. Jag får allergi när jag åker till. Jaha, så. Okej. Men jag börjar förstå att du trivs med det här. Ja, det gör jag faktiskt. Verkligen. Har du gjort någon kostnadsberäkning på det här, vad damer skulle kosta? Det kan man säga, det går jämnt ut. Jag har lagt ner säkert under årens lopp på skridskotävlingar i utlandsresor närmare 2 miljoner. Mm. Och det är ungefär vad folk kan känna ihop ett helt liv. Jag kunde i gengäld haft villa med swimmingpool i Nockeby och hustru och 2 barn. Mm. Men så kommer en liten brasklapp. Vid skilsmässan så är mannen rättslös, och det har ju ingen talat om här. Det är det som är skrämmande. Det vet ju du själv, att det oftast är det kvinnan. Det är inte min erfarenhet. Nej, det funkar så i verkligheten. Ja, så det är farligt. Oftast är säger man att den där damen har barn och har större behov av lägenheten än Lennart Lindqvist. Ja, så naturligtvis. Ja, om det finns barn, ja. Mm. Men tycker du inte det skulle vara roligt med barn då? Jag tycker om barn. Jag har lagt mycket pengar på barn. Mm. När det gäller jag har skänkt pengar till skridskostjärnor och andra. Så jag är inte mot barn. Men jag tror inte att jag är den exemplariska familjefadern. Det tror jag inte. Nej, jag tror inte det. Jag inser min begränsning. Det gör du? Ja. Men har jag fattat det rätt? Ser du kvinnor bara som en kostnadsfråga? Nej, det gör jag inte. Jag älskar kvinnor. Ja. Jag var förlovad 2 gånger. Mm. Och jag kan tänka mig ett särboförhållande där var en sköter sitt och så vidare. Men jag tror inte att jag orkar med det här med snarket och knarket. Ja. Snarket och knarket och damer. De flesta damer snarkar på morgonen. Va? Jag har haft en ung flicka hemma en gång. Hon spelade popmusik så jag fick skavsår i öronen. Ja. Hon var kanske för ung. Hon var för ung. Ja. Men när du var förlovad de här gångerna, då, vad stöp det på? Ja, det gjorde faktiskt på det att jag var ute för mycket på resor. Och jag var engagerad i skridskoförbundet på den tiden. Och jag höll på med idrott. Jag tävlade ju aktivt själv. Inte som skridskolöpare utan som hinderlöpare. Och det tarvade ju sin träning. Mm. Så att jag var säkert allt för ouppmärksam. Mot damerna? Ja, jag tror det. Jag är säker på att det finns många damer som har mycket att säga till dig. Ja, jag måste faktiskt fråga, är det inte tråkigt att inte kunna bli kär i en tjej någon gång? Jo, det... Det var 2 gånger, säger du, men det är alldeles för lite. Det här har missuppfattat. Det är helt missuppfattat här. Jag sa så här, att jag var förlovad 2 gånger. Det betyder inte att jag inte har varit kär 142 gånger. Ja, du var förlovad. Jag var förlovad 2 gånger, men jag har träffat andra kvinnor sen jag var 14 år till jag är 70 år snart. Ja, att inte du fick behålla dem, det förstår jag. För du har ju bankman. Ja. Så att de är alldeles för dyra. Det var de faktiskt. Ja. Vi pratar lite med bänken här lite undan förut. Den ena damen ville att jag skulle betala hennes läkarutbildning till exempel. Ja. Läkarutbildning, vad gjorde du med henne då? Ja, det sa säkert. Du får se om efter en annan älskare. Vad sa du? Du får se om efter en annan älskare, sa jag till henne. Jag har inte råd med det. Det är precis som att du säger att du var en dålig älskare. Nej, det sa jag inte. Ja, det är mycket jag vill fråga dig om. Gör det. Ja, och du har sagt här nere när du satt bredvid mig här att dig ska jag kunna svara. Ja, det har jag gjort också. Ja, men det är mycket mer jag vill säga. Men tack igen. Ska du i alla fall ha för det här. Tack. Du tänker inte fria eller så? Jag är faktiskt, har varit ensam jag också. Ja. Och fått tag en väldigt fin gubbe. Han heter Åke, han sitter bredvid mig här. Ja. Och jag har väldigt god förhållande med varann. Och vi hur lyckas vi? Men jag ska tala om för dig en sak. Han snarkar väldigt mycket. Att det är väldigt enkelt att se till att han inte snarkar. Antingen ska han banta ner sig eller också ska han låta sig opereras i nedgångarna. Det har jag gjort. Nej, det tycker jag inte att han ska göra, för jag tycker det är roligt att ha lite ljud bredvid sig. Ja. Jag förstår, du har hört skvalradio så tycker hans ljud är bättre. Ja, mycket. Han är så gullig så.
Det är väl bra när de snackar, då vet man ju att de sover. Ja, det vet man vad de har dem åtminstone. När de inte snackar, då tror man att de är döda. Det här med att kvinnor kan vara dyra i drift, det kan man kanske hålla med om. Men en sak som Maj var inne på här lite tidigare, som jag tycker vi inte alls har berört, så är det ju den här sexuella biten och beröring och så vidare som Maj sa. Hur klarar du den? Inga problem. Har du aldrig varit på Skansen och dansat någon gång? Eller Mosebacke? Nej, faktiskt. Vad gör man på Skansen? Ja, då måste man se ut som Frankensteins brorsa om man går på Mosebacke eller Skansen och inte får en brud med sig hem. Okej. Förlåt, säg det en gång till. Det var ett jäkla skryt i alla fall, sa jag. Nej, det var inte. Frankensteins brorsa var inte så snygg, och det är inte jag heller. Som ensamstående förälder vill jag fråga, hur fixar du det här med matlagning och tvätt och sånt? Ja, jag är fenomenal på det, hörde du. Du kan få mitt recept. På tisdagarna kör jag med bruna bönor och fläsk. På onsdagen fixar jag strömming, det är jag enorm på. Och på torsdagarna idag, det är min bästa dag, för det är ärtor och pannkaka. Jag gör världens bästa pannkakor. Så det är inga problem. Och tvätten, det är så fint ordnat i det hus jag bor. Att sedan 30 år tillbaka så har vi faktiskt en tvätttumlare nere i källaren. Det bokar man in sig en gång i veckan eller en gång i månaden. Jag har 39 vita skjortor, 19 kostymer. Jag tycker de är snygga. Och du tvättar och stryker allihopa själv? Ja, nu ska jag tala om för mig att jag har samma erfarenhet som Gyllenhammar och Werthén. Jag bara tvättar mina skjortor. Så här lite i handfatet, de tar inte jag i tumlaren. Och kostymerna, de skickar jag bort och ibland kan jag pressa dem själva. Men det underkläder och lakan, alltså, det tvättar jag i tumlaren. Sätter upp mig på en dag i veckan, en dag. Ja, det är ju helt tydligt att du klarade klarade praktiska väldigt bra. Ja, jag är förvånad. Men att det längtar du inte efter någon att tycka om? Åh, visst gör jag det. Vi kan träffa en kvinna som jag nästan är särbo med ibland. Hon går på sitt håll och jag, vi träffas på lördag och söndagar. Eller när sån här man sa, när det sexuella tränger på, då är det. Ja, men då kan du även göra kvinnorna olyckliga ibland eftersom du gör slut med så många. Ja, de där två förlovningarna var faktiskt tjejerna som bröt. Ja, det förstår jag. Har vi gått för hårt åt dig nu, Lennart? Nej, det är trevligt. Fortsätt. Jag står pall. Det här var alltså ett exempel på lycklig ensamhet. Jag är säker på att det finns många andra sorters lycklig ensamhet. Men det finns också ensamhet som kan kombineras med handikapp som kan innebära en mycket större ensamhet. Och det ska vi tala om nu. Att kunna få åka omkring på detta viset som vi gör. Åka i moderna fina bussar, i vissa fall flygplan. Vi äter den bästa mat som finns på de bästa hotellen. Ni som är artister. Ja, alltså, ja. Jag menar, då var det så att det föll sig fullkomligt naturligt för mig att införa en regel i den buss och i det sällskap som jag reste om. Mm. Att säga att om vi har som tur så vi får ett tydligt välbetalt arbete på en ort, så ska vi aldrig någonsin, så länge vi får lov att hålla på, undvika möjligheten att kunna komma till någon institution eller till någon annan, någon sjukhus av något slag. Mm. För att det är ju ändå så att om vi till exempel arbetar i en Folkets park eller i ett Folkets hus, så jag är ju inte dummare när jag begriper att på ett ålderdomshem så finns det någon som möjligen har varit med om att bygga den parken och som har betalat den en gång. Mm. Kan de inte komma ner och lyssna på det och se de cirkuskonster vi utför? Mm. Då kan vi ta oss till ålderdomshemmet eller sjukhuset. Mm. Och jag menar inte... Och det gör du hela tiden? Jag ska göra. Hela tiden? Jag menar alltså inte att det ska sättas någon gloria över huvudet, för det är inte frågan om det, men det borde finnas ett ansvar också ifrån sådana som sjunger och spelar och andra luftakrobater här i samhället. För det är inte alltid som Expressen och Aftonbladets löpsedlar talar sanning. När de enbart talar om de stora pengarna och det lyckliga och guldkantade liv som de här människorna lever. Mm. Det finns inga artister som har rätt att åka omkring i samhället på armbågarna och bara glida omkring och hämta in de stora pengarna och fullkomligt ge fan i allting annat. Alltså. Det är så. Är det? Professionell medmänniska. Kan man kalla dig det? Ja, men jag tar aldrig betalt för det. Du märker väl att vid de här ställena, som jag talar om det här med engagemang för de gamla och för de sjuka och andra, jag har aldrig tagit betalt för det. Jag ska aldrig kunna tänka mig att ta någon krona betalt för det. Mm. För du kan inte sälja medmänsklighet. Nej. Det går inte. Men berätta vad du gör då när du kommer upp på ålderdomshem och sjukhus. Det första jag ser på ett ålderdomshem,
Jag kan direkt ta ut den tanten eller farbrorn eller farbröderna. Som jag vet efter tidigare besök där, de väntar inget besök. Men de kan sitta halva söndag eftermiddag i entréhallen och vänta. Och de kan glädjas åt att andra människor får besök. Mm. De kommer jag till. De som inte, är allra ensammast. Det kanske inte betyder så mycket besök för en tant upp i Valsjöbyn i Jämtland att just Alf Robertsson kommer, men det kommer någon. Mm. Det är så. Och jag går inte dit i några avsikter att ta reda på om man har pengar i madrassen. Eller vad deras tro eller någonting annat. Det går inte dit. Och jag kan bli kvar länge. Jag sitter och jag kan lyssna. Som väl, jag pratar mycket med mig. Men jag har också förmågan att kunna lyssna. Om det är värt att lyssna till. Det är så. Vi pratade om mikrofoner här ett slag. Det är få saker här i världen som behöver sägas med mikrofonförstärkning. Ja, med din röst så klarar du det bra. Med magstöd och så. Jag tänkte närmast på innehållet. Ja. Pricken, du sitter och ser ut som du ville säga någonting till. Nej, jag tycker att det är helt underbart att du predikar ju, om jag får säga det då. Ja. Precis, ja. Nej men just det här med medmänsklighet. Vi är ju bara människor allihopa under skalet. Så. Ibland när jag är ute och spelar, då får jag inte höra människor säga när jag ska gå upp på scenen. Hoppas han sjunger lite idag också. Och arrangören säger, vi får väl ha lite sång, för det är ju ändå därför du är hyrd. Och lite musik, du spelar ju faktiskt instrument. Ja, jag spelar en harpa. Ser konstigt ut. Jag spelar en harpa, alltså. Vad ska jag säga nu? Jag förbereder mig för det som komma ska en gång i tiden. Oh. Ja, så är det. Det var mycket framsynt, måste jag säga. Ja, visst. Ja. Ja. Det kan ju synas också med tanke på vad vi har pratat om här att jag känner här, jag hör representanten från de ensammas förening och de andra föreningarna här och sällskapen talar om att söka sig till någon förening man blir ensam. Jag vet också att det kanske inte är så lätt för alla människor, men jag menar alltså att den typen av ensamhet som jag mest har stött på och som jag har försökt att få tag i, det är de människor som är långt utanför föreningsverksamheten. Mm. Självklart. Jag kan lova er, mina damer och herrar, att komma in på ett fängelse och se en av sina gamla barndomskamrater sitta där ute med väggen. Lite orolig för hur det hela ska utveckla sig. För jag menar, man går inte fram och säger, tjänare, sitter du här? Mm. Så är det. Men du har rätt när du säger att de du når, det är de som inte kan ta sig till föreningar och annat. Ja, ja, visst. Och vi vet att även väldigt många människor som bor ensamma hemma har oerhört svårt dagar när man inte mår bra att ta sig över den egna tröskeln. Och jag tror att Sverige har världsrekord i ensamhet. Det är många ensamheter som vi inte har behandlat ikväll. Men nu säger vi tack för oss. Ja, nu har du kört för idag. Ja.